Ei poika hoi, miksi soit, tosi ei soi, miksi noin harmoni? Okei, okay, I'll say, I'm back. It's so cold and lonely, the feeling is covered with blood. Okei, okay, awkward, eller? Alla fall, hejsan, David här, evangelium vlogg. Okej, okay, men helt seriöst, jag kollar bara in mer här, där min första videon läggs här på vloggen. Gillar ni mitt backdrop? Den gardin. But it's beautiful. Jag har typ ingenting att säga egentligen.